Tycker här sitter Tommy och Jens och Linda. Mm. Och en massa god mat. Ja. Jajamän. Ja. Berätta, vad har ni? Ja, som sagt, lite grann tour från förra året. Lite kort. Vi har Sova som är en fantastisk produkt i sig själv. Som är lite tzatziki, någonting som vi svenskar älskar på sommaren. Då tycker jag det är grekiskt namn och vi försöker försvenska allt. Så det är gurkyoghurt med pepparrot istället. och Sova. Sen har vi en liten favorit också faktiskt. Bakade tomat gazpacho. Så man bakar tomaterna i ugnen får man fram lite mer sötma. Mm. Och sen lite härliga tomater från viken, basilika, olivolja. Spiskummin. Och vi pratade tidigare om svensk mat. Jag tror Jens också håller med mig att det kan vara svenska råvaror. Men vi måste ändå kunna krydda till det lite då och då. Som på hösten så är det kul att kunna ha en gryta som är mustig. Det behöver inte vara ättika och dill i varenda rätt. Utan vi kan jobba med andra smaksättare. Det tycker jag är väldigt viktigt i det här just svenska som vi pratar om. Annars blir det lite tråkigt kanske. Och sen så tycker jag också det här, vi ska aldrig bli hardcore. Alltså vårt mål, och jag tror inte det är rätt väg att gå att säga att vi ska alltid äta svenskt. Mm. Utan det är mycket bättre att vi får fler av oss att då och då äta svenskt. Eller så ofta som möjligt. Eller alltså, för att bli hardcore, det lönar sig aldrig i längden. Då kanske man gör det ett tag och sen tröttnar man. Mm. Så att, härliga crossovers helt enkelt. Ja, men och liksom, framförallt så här, när de råvaror som absolut är bäst svenskt. Det är självklart att vi ska ha dem och lyfta fram dem. Spännande va? Mm. Vad tror ni att det är? Har ni någon som har en bra teori? Ja, det är väl bara Charlotta då som... Ja, det var jag och min gamla arkivex. Det är UFO. Ja, precis. Nej, men det är klart att det säkert finns några andra som andra kompisar till oss här i universum. Sen i vilken form och vilken typ av tefat de färdas i, det återstår väl att se. Ja. Ja, nu ska vi få oss servera denna kulinariska morgonmat. I all sin enkelhet. Tack snälla, varsågod. Tusen tack. Det behöver inte alltid vara avancerat. Har man goda råvaror så räcker det med. Vad ska man dricka till det här då? Det finns mycket att dricka till det här, dock inte det jag har tagit med mig. Men det är ju intressant det där med dryck, för att det finns ju massor med svensk dryck som man inte alltid tänker på. De flesta när man säger svensk dryck tänker ju så här öl och snaps och sånt där. Mm. Men när man börjar leta runt lite så dyker det upp både det ena och det andra. Och förra sommaren så serverade vi bland annat vin som har börjat komma i Sverige sedan 10-15 år tillbaka i tiden. Och de blir hela tiden bättre och bättre och det odlas mer och mer. Vi har ju fantastiska bärdrycker med tanke på vårt svala klimat och långa växtsäsong och sådana saker. Men det jag är med idag som kanske inte passar till varken tomatsoppan eller kycklingen men som är en fantastisk rolig produkt i sig själv, det är absint. Men det måste ju vara, vi talade trender förut, men det måste ju vara en trend, för det här är någon sån här 1800-talsdryck. Exakt, det var ju från början en medicinsk dryck från Schweiz. Och sen så blev det ju, man pratar ju om de här stora konstnärerna och tänkarna som Van Gogh sägs ju att han skar av sig sitt öra på grund av ett absintrus då. Och det gjorde ju att det känns faktiskt... lite farligt. Ja. Nej, men då blev det förbjudet va? Och sen så, sedan 10 år tillbaka så har det luckrats upp det där förbudet. Så nu får man tillverka absint igen. Mm. Och egentligen så är det ju en malörtslikör. Men man har anis i och fänkål och sådana saker. Så egentligen är det lite som våra beska droppar. Mm. Fast den ska ju då, enligt originalet, sen finns det lite olika varianter, vara grön va? Och den ser ju rätt giftig ut. Mm, verkligen. Sen är det nu då 68%. Och den här heter Valkyria och görs av två killar i Bergslagen. I en gammal nedlagd kyrka så bränner de nu då absint som heter Valkyria. Så liksom, hela historien är härlig. Det låter kulturhistoriskt. Ja. Det är inte den gröna fen man brukar prata om. Ja, prova du Jens. Ja, varsågod. Jo, precis. Den gröna fen. Den gröna fen. Kommer jag balla ur på det här då? Nej. Det är bara några minuter kvar av sändning. Så det finns inte tid till det. Nej, men det är därför man spär ut den med vatten. Va? Mm. Men det som är roligt är att det här är en svensk produkt. Den görs i mikroskopiskt antal än så länge. Men redan har den vunnit pris internationellt i år som en världens bästa absint. Och det där, så det finns massor med svensk dryck. Och det är ju det vi, när vi reser runt så hittar vi de här och letar efter dem. Och vi lyfter upp dem och serverar dem. Mm. Ja, som ni ska jobba. Och vad säger du Linda? Kommer det regna över dem nu, närmsta tiden? Oh. Den närmsta tiden får man räkna med en del regn faktiskt. Det får man göra. Det är lite ostadigt framöver. Men det är klart att vi har en sommar som kommer sen. Ja, det är klart. Ja. Är det nu då? Det är sommar nu också. Nej, det är sommar, en solig sommar. Oh. Ja, en solig sommar. Ni vet ju hur ni ska rusta er. Ja, verkligen. Jens sa att det var bra väder förra året. Jag tyckte att det var lite sisådär. Men
Det kanske är, det är så man, när man har gjort en sån här sak och det går lite tid, då kommer man bara ihåg det härliga. Alla jobbiga stunder har man gjort bort väldigt fort. Det är som lumpen ungefär. Ja, det är så sant. Men ni kommer jobba hårt, för ni kommer sända här till fyra dagar i veckan. Ja, vi lagar ju mat på morgnarna och sen på kvällarna har vi ju en restaurang som man kan komma. Och det är ju bästa sättet, då får man ju äta maten med mun och öga. Mm. TV är ju ett fantastiskt medium också, men det är med, på riktigt man vill äta live. Sen kan man komma och äta på lördagar också. Nu har vi testat med absinten. Du såg ut som du gjorde en grimas där. Ja. Vad tyckte du om absinten? Jag tycker det påminner lite om en dålig oso. Jag såg att det hällde vatten i. Mm. Den har ju en vackrare färg där, men ja, det är en väldigt distinkt lakrits-anis-smak. Det är inte riktigt min grej. Jag är ingen lakrits-tjej, så ingen lakrits-tjej. Kanske där. Mm. Nej, då är det helt fel. Gillar man lakrits och oso? Du gillar ju kläder. Ja, du sa att du skulle tänka ut de bästa rea-råden. De bästa rea-råden, mm. Då tycker jag att man framförallt ska satsa på färre men värre. Det är bra med rim, då kommer ni komma ihåg det. Mm. Färre men värre, alltså undvika de här polyester, billiga topparna som man kanske ändå har råd att köpa på de stora kedjorna. Utan sikta in på en riktigt fin sak som faktiskt är rejält prisnedsatt. Sen tycker jag att man ska kolla upp öppet köpregeln väldigt noga innan, så att man kan lägga upp sin shoppingstrategi ut efter det, om det verkligen går att lämna tillbaka eller kanske byta mot en annan vara. Och så tycker jag att man ska hoppa över hypen, alltså inte gå på det här neonfärgade linnen eller någon konstig, knasig, inkamönstrad trend som är jätte inne just nu. För då kan man ju ge sig fanken på att den inte kommer att vara inne senare i höst eller någon annan säsong. Heller för den delen. Så man ska köpa sånt som man tycker är fint och som man tycker att man passar i, som man känner sig snygg i. Och så ska man heller inte vara rädd för frågan när de sänker till ännu mer rabatt. Lite sunt förnuft och snålhet. Skippas lite släng. Ja, faktiskt. Vad bra. Hur är det för er? Går ni mycket på rea? Jag gillar inte att handla när jag har många andra människor runt omkring mig. Så att, nu kan du ju shoppa online. Finns det redor också? Ja, det är bra. Ja, om du ska vara ensam i butiken, då måste det vara tidiga kvällar eller sena, eller tidiga morgnar eller sena kvällar. Jag har fått förklara för mig att vi män, vi gillar att handla ganska mycket saker på en gång. Vi gillar inte att ströshoppa så här varje dag, utan handlar vi så blir det några kit och sen är det färdigt för några månader. Och sen... Jag är helt klart med det. När det gäller mat så vet jag ju att ni är killar som satsar på att betala hellre lite mera. Ja, där är kvalitet, det får gärna kosta lite mera. Det handlar mycket om att vi slänger otroligt mycket. Allt det här vi köper i stora pack. Den som säger att man inte slänger, han ljuger ju. För att det gör vi hela tiden. Jag kan inte procentsatsen, men det är otroligt mycket som vi slänger. 30% tror jag. Mm. Så i slutändan så blir det dyrare? Så är det. Och då är det bättre att satsa på någonting med hög kvalitet. Försöka känna smaken och tänka efter vad det är jag äter. Lite grann som Jens pratar om dryck många gånger. Liksom försök. Köp inte bara en slentrianmässig flaska, utan läs på lite innan så blir det mycket roligare att äta och mycket trevligare upplevelser kring bordet. Mm. Vad tror ni vi äter om 50 år? Vad är svensk mat om 50 år? Det är lätta frågor här i morgonen. Jag tror garanterat att vi kommer äta mer och mer grönsaker hela tiden. Det ser vi ju redan nu, en begynnande trend ska jag inte säga. Men man ser det hela tiden att det grönt kommer vara det som gäller. Och jag tror det kommer bli ännu mer. Inom 5 år tror jag vi kommer ha ändrat tallriksmodellen än mer. Lite tillbaka till rötterna igen. Ja. Det som faktiskt har påbörjats och pågår nu, att vi tittar mer på hur det vi förr i tiden. Och det är både ett måste och en väg vi kommer att gå. Mm. Oh, nu smakar jag på den här jordgubbshistorien. Det var helt fantastisk. Kan man få sked? Absolut. Nej, men någonting om kryddor där, att man är så slentrianmässigt använder vissa kryddor. Nu är det så att vi ska tacka er alla för att ni har varit med den här morgonen. Och tack Jens, din första. Ja, spännande. Tack för att ni har tittat. Vi ses imorgon igen. God morgon. Tack. Tack.